Du har ringt lagrådet. Du kommer strax bli kopplad till en växelhandläggare. Samtalet kan komma att spelas in. Inspelningen lagras i högst 24 timmar om samtalet inte leder till ett ärende som behöver utredas vidare. Mer information om hur myndigheten behandlar dina personuppgifter finns på webbplatsen www.domstol.se. Har du ett mål eller ärendenummer, vänligen ha det redo. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande kö. Vänligen vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Vi har för närvarande. Välkommen till växeln för lagrådet. Ja, hejsan, hejsan du. Jag heter Uffe Bejerstrand. Jag tänkte höra med dig om det finns någon som kan svara på lite frågor. Någon som är kommunikatör kan man säga. Tackar. Välkommen. Anknytning 667-70 är inte anträffbar. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan.
Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Välkommen till Lagrådet. Ja, hejsan, hejsan. Jag sökte till exempel Martin Borgeke. Finns han där? Jag vill koppla en slinga innan. Men slingan funkar inte. Nej, han verkar inte. Jag kan inte. Han är kvar. Det står på hemsidan så här. Första avdelningen står det. Så står han först där liksom. Så det han måste väl vara kvar, ja, tänkte jag. Jag kan inte. Tydligen så kan jag. Jag kan inte koppla fram det till honom. Vi får testa det här. Okej, har du Leif Gevert där då? Leif Gevert kanske finns där. Välkommen. Anknytning 667-70 är inte anträffbar. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Thank you.
Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Välkommen. Anknytning 667-70 är inte anträffbar. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar så snart vi kan. Det är för närvarande kö, men vänta kvar. Vi svarar. Välkommen. Anknytning 667-70 är inte anträffbar. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Det här känns ju som en evighetsslinga, kan man ju säga. Och det ska vi inte fortsätta med. Nej, det går runt här. Välkommen. Anknytning 667-70 är inte anträffbar. För att koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Nej, det ska vi inte göra nu. Nu ska vi ringa till regeringen. Det här håller inte. Ska vi se här. Ska vi gå in här. Det kanske är bättre. Lagrådet verkar inte vara helt möjliga att få tag på just nu. Välkommen till regeringskansliet. Ja, hejsan du. Det här är Uffe Bergstrand. Jag undrar, lagrådet hör du, kan man på något sätt komma fram till dem? För jag ringer nu och det är en slinga hela tiden som går runt. Och de stänger ju oturligt nog snart. Alltså jag har ju bara ett 08-nummer och då gissar jag väl att det är det du ringer på. Ja, det är ju det. Du har inga direktnummer till 561. De som sitter där. Nej, det har jag inte. Det har jag inte. Jag har ju bara växelnumret. Ja. Hör du, om man tänker så här, det kanske inte är lagrådet som egentligen är ensamma att kunna svara på det här. För att jag har ju lite tankar om att det är så mycket saker som
det känns som att vi som bor här i landet inte alls är överens med riksdag och regering när det kommer till nya lagar och paragrafer och sånt. Och det finns väl fler än lagrådet som har hand om sånt, va? Måste det finnas. Hur tänker du då? Någon speciell lag du tänkte på, eller? Ja, jag tänker på, vi säger så här, det är ju mycket saker som inte är som folk vill, va? Man kan ta allt ifrån vapenexporten vi håller på med idag, kontantlösa samhället, censuren, den hårda bevakning som börjar komma nu, skattetrycket som är 80% typ totalt. Ja, tjänstemannansvaret som är borta, myndighetschefer som tjänar 1,4 miljoner. De där frågorna skulle jag vilja ha svar på av någon där som har lite örnkoll, som det heter, alltså lite helikoptersyn, va? Någon som kan svara för hur funkar det i Sverige? Har vi verkligen demokrati i Sverige? Det är det jag känner. Har vi det? För att det här är ju stora frågor som folk verkligen inte tycker samma sak. Och de ska ju representera oss, tänker jag. Ja. Ja, du har ju flera frågor nu som kanske ligger över olika departement. Mm. Men ja, du, alltså, jag funderar på justitiedepartementet, kanske grundlagsenheten, om vi kan börja där. Det verkar ju och du ställer frågan till dem. Grundlagsenheten, sa jag. Nu har jag ingen sekreterare där, så att då gör vi så här, att då kopplar jag dig till enhetschefen som heter Mattias Säfsten. Ja, den där känner jag igen, så han har jag nog pratat med en gång förut. Han är jättebra. Okej. Det är jättebra. Ja, men det låter väl jättebra, då kopplar jag till honom. Toppen. Varsågod. Ja, tack så bra, tack så bra. Där försvann de. Som en avlöning. Då ringer vi upp igen. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, hejsan du. Finns det någon runt Mattias Säfsten man kan prata med där? Han svarade inte alls nyss. Runt Mattias. Ja, vi får se här. Någon på samma enhet som han. Han är enhetschef på grundlagsenheten. Ja, just det. Så någon annan. Ja. Ja, vi har ju biträdande enhetschef, Therese Thorblad. Det låter ju som en dröm. Mm. Jag ringer på. Varsågod. Tackar, tackar. Inget svar hos Therese Thorblad. Okej, har du någon mer där? Ja, vi ska se. Det var samma enhet. Gällde något särskilt? De jobbar ju med olika saker på enheten. Ja, jag tänkte ju mest så här, du vet, någon som har lite helikoptersyn, va? För det är så många frågor som det här rör. Så det rör ju inte en specifik fråga, utan det rör verkligen hur landet är skött, va? För att vi har ju någonting som heter representativ demokrati, och som jag känner nu så det är väldigt mycket saker som vi som bor här ute inte alls är representerade i de frågorna, om man säger utan det är tvärtom. Vi får hårdare censur. Så du vill tala med någon om det då på grundlagsenheten här på justitiedepartementet? Ja, jag tycker väl det, att det kanske är det som är bra. Ja. Du menar, ja, om du säger helikopterperspektiv, då kan jag nog inte säga något annat än att
Ja, biträdande enhetschef eller enhetschef. De andra handläggarna är så inmissade på sina områden. Mm. Vi kan ta då till exempel censur då. Det är ju ett område som är trevligt att röra sig i. Mm. Nu måste jag nästan fråga vilken form av censur. Jag får inte upp någonting bara på den allmänna slagningen där. Jaha. Är det någon speciell aspekt av censur? Ja, det är att man inte kan säga vad man vill utan att få massor med konsekvenser fortfarande här. Hela sociala nätverken är ju fulla med censur. Och det är efter att vi har haft möten. Alltså inte vi då, folket, utan riksdagen och regeringen har mött YouTube och Facebook, alla de här olika ställena. Och sen bildar man en slags liten pakt där med dem. Att så och så får man inte uppföra sig i Sverige, va? Och det känns lite ryggradslöst kan man säga. Så det är mycket mer. Det är kontantlösa samhället till exempel. Det är också lagar. Men om vi börjar med, är det mer censur. Yttrandefriheten du har frågor om då? Det kan vi ta. Ja, då rör vi om det området. Ska vi titta här på justitiedepartementet här igen. Nej, det är ju samma enhet. Yttrandefrihetsgrundlagen, då ska vi se. Ja, se här. Då ringer jag på Benny Lindholm, Närlinge. Det är också grundlagsenheten. Okej, okay, jättebra. Jag jobbar med yttrandefrihetsgrundlagen, så jag ringer på. Tack, tack. Grundlagsenheten Benny Lindholm, Närlinge. Hejsan, hejsan. Benny Lindholm, det här är Uffe Bejerstrand. Hör du, jag har en liten så här småfråga till dig. Så jag vet inte om du kan svara på det. Okej. Egentligen behöver jag ha någon som har det här som kallas för helikoptersyn, va? Att man kan se helheten. För att det är så här att det har blivit lite konstigt nu, tycker jag, senaste tiden. Det känns som att riksdag, regering och folket, de kommer mer och mer isär. Man kommer liksom inte ihop, va? Och eftersom riksdag och regering ska ju företräda oss. Det är ju representativ demokrati som det heter. Men ändå så är det kontantlösa samhället på väg bort. Censuren är på väg in. Eller kontantlösa samhället på väg in, kan man säga. Vapenexporten börjar liksom nu helt plötsligt att ta en ny form, va? Och sen den här hårda bevakningen som är runt om överallt nu. Det har ju med censur också lite grann. Vad man får göra, inte får göra. Vad man får gå, inte får gå. Man snackar om de här zonerna utomlands. 15 minuters zoner. Att man inte ska få röra sig utanför dem utan typ tillstånd. Allt det här, det är ju inte någonting som medborgarna vill. Och då undrar jag, vad är det som gör att det är som det är idag då? Vet du det? För om du sitter på censuren där och jag tänkte, det är ju inte ditt fel. Du jobbar ju bara där, precis som jag, ringer ju bara här. Men ändå, vad är det som gör att det blir så här skevt allting? Alltså, denna lilla jag kan nog inte ge ett helikopterperspektiv. Men däremot, vad är det just censuren? Det är väl ganska till det som jag är handläggare för. Jag är handläggare för de två mediegrundlagarna, tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsförordningen. De innehåller något som heter ett censurförbud. Och då, det man kan ta med sig därifrån är att de här grundlagarna, de träffar vissa medier. Alltså de gäller liksom böcker, tv-kanaler, radiosändningar och så. De gäller inte generellt på alla yttranden, utan då får man gå till en annan grundlag som heter regeringsformen och titta på yttrandefriheten i den. Alltså tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen, yttrandefrihetsgrundlagen kan man ju tro gäller allting, men den gör inte det. Den gäller till exempel teater eller hur man står på torget eller så, utan den gäller just tv-sändningar, alltså vissa typer av medier. Alltså själva formatet, om man säger. Men i de medierna, alltså tv, radio, i viss utsträckning, internet omfattas egentligen inte av yttrandefrihetsgrundlagen, men den kan göra det i vissa fall. Då, om den omfattas där, eller om det är tryckta skrifter, alltså böcker och tidningar och sådana saker.
Då är censurförbudet absolut. Okay. Det finns inget undantag. Den är då, och, men då ska man också komma ihåg att censur enligt grundlagen, det är ett juridiskt begrepp. Mm. Och censur betyder förhandsgranskning. Mm. Alltså att du får inte ha ett krav på att staten eller någon annan för den del, eller ja, staten är det vad handlar om, alltså det allmänna, får inte på förhand kontrollera innehållet, utan vem som helst får ge ut sin tidning, får sända i sin om man har en radio som man sänder där. Det är ingen som kommer kontrollera innehållet på förhand. Okej, men en liten fråga då. Det är absolut. Ja, men en liten fråga om just det då. När Löfven var väl uppe där till med, det var i alla fall en hel delegation uppe från regeringen på YouTube och på Facebook och pratar med dem. Och då pratar de ju alltså om vad som skulle få skrivas där. Och det är väl en form av, eller form, det är ju otrolig censur faktiskt. Och nu har man ju kommit fram till det här med den här nya spionlagen. Där kan ju inte journalister skriva vad som helst. Och det måste väl gå emot censuren, va? Är det inte så? Nej, alltså det är därför censur i det här fallet är ett juridiskt begrepp. Alltså det är alltså på förhand. Mm. Och det betyder inte, alltså i de här grundlagarna så betyder det inte att det är ett laglöst område. Alltså det finns till exempel enligt tryckfrihetsförordningen, alltså det finns en särskild brottskatalog heter det. Alltså du får ju inte gömma dig bakom, om man nu får använda det lite slarviga uttrycket, de här friheterna för att till exempel avslöja försvarshemligheter eller förtala någon eller hetsa mot folkgrupp eller så. Så det finns, men då är det ett, då kommer det i efterhand så att säga. Ja, men så att man förstår skillnaden. Mm. Alltså, censur, då är det på förhand. Alltså det är att man tänkte fallet att journalisten måste gå till en myndighet och säga hej, får jag publicera den här artikeln? Mm. Och så säger kontrollera myndigheten vad som står. Det är censur. Mm. När man blir dömd för ett brott, till exempel den här nya spionbestämmelsen, då kommer det alltid vara efteråt. Alltså journalisten får publicera precis vad hon eller han vill. Och sen i efterhand så kanske en åklagare tittar på, men vänta nu, här var det också hets mot folkgrupp, den här artikeln. Och då har man i yttrandefrihet, alltså de här mediegrundlagarna, då har man en särskild ordning. Det är bara JK som får vara åklagare. Du måste ha en jury med. Du får inte ha en vanlig nämndemän. Och det måste vara veckas ett åtal i någon viss tid. Och sen man har begränsat möjligheterna för att ingripa. Men då är det som sagt i efterhand. Så det är inte censur. Censur är ett juridiskt begrepp. Mm. Att man på förhand gör någonting. Mm. Men hur tror man på regeringsnivån där att ordet censur för oss vanliga människor, som typ mig då, jag är en ganska vanlig snubbe. Ordet censur för mig och för, tror jag, svenska befolkningen är inte bara ett juridiskt begrepp, utan det är att man blir nedtystad. Nej. Och den här nya spionlagen till exempel, det är ju verkligen en nedtystning av folk. Och sen är det så mycket då som jag känner då här är jätteviktiga. Det är att det här till exempel kontantlösa samhället. Det är ju inte, har inte med censur att göra så. Men det är alla de här lagarna som händer nu. Eller lagar. Vi är ju bara en lag bort. Det kan jag ta med dig. Det här är ju enkelt. Vi är bara en lag bort ifrån att få ett mycket bättre samhälle. Till exempel kontantlösa samhället, va? Då kan man bara ha en lag som säger att alla som bedriver handel i Sverige måste kunna ta emot kontanter. Så är det problemet borta. Sen vad det gäller vapenexporten som är idag, va? En lag bort bara. Det är bara att ta bort. Säg att så här, vi får inte exportera vapen. Det är ganska enkelt. Då är det borta. Censur är också enkelt. Vi får inte ha censur. Alla människor måste få tycka och tänka vad de vill och uttrycka sig i ord på just det. På sociala plattformar och i texter och i tidningar och överallt. Utan... man ska ju skyddas där liksom. Man ska ju skyddas som medborgare om jag har min åsikt, va, om någonting och skriver om det. Då vill ju inte jag att de som ska företräda mig, till exempel då Stefan Löfven som gjorde det förut då, att han ska gå upp till YouTube och Facebook och förhandla med dem. Och i så fall, om de har gjort det, då skulle jag vilja se protokollen därifrån. Vad är det de pratar om? För att de ska ju företräda mig och då vill jag ju veta hur de har gjort det. Kan man få reda på det på något sätt? Jag känner inte till det där mötet du nämner. Nej, men alltså, vi benar ut det här lite ett tag. Det är bra. Alltså, det är ju just
censur. Mm. Alltså jag har full förståelse för att det kan finnas liksom skillnad på, när jag säger juridiskt begrepp, då menar jag liksom, om man skriver ett ord i en lag, då har ju det en innebörd i lagen. Men jag skulle nog vilja påstå att om du slår upp censur i Svenska Akademins ordbok och något sånt där, då kommer det stå förhandsgranskning där. Mm. Det betyder inte i efterhand. Det är liksom, det är också den lexikala betydelsen. Alltså om man tittar, det är jag rätt säker på att om du slår upp det så kommer det stå där. Mm. Det betyder inte att man får begränsa yttranden hur som helst i efterhand heller. Det är också, det är friheter vi har, som vi ska ha. Mm. Så att det, jag känner inte riktigt igen beskrivningen av att det sker en massa begränsningar av yttrandefriheten. Mm. För våra grundlagar har inte ändrats särskilt mycket och de finns där fortfarande. Men ska inte grundlagen då... ska inte grundlagen då gå in och de som sitter på den här censuravdelningen gå in och granska vad regeringen gjorde hos Facebook och YouTube då? Men jag förstår inte vilken censuravdelning du pratar om. Ja, det måste ju... det finns, jag känner inte till att det finns någon censuravdelning. Nej, det är ju förbjudet med censur. Jo, men jag tänkte att du jobbar med censur. Är det fler som jobbar med det där uppe? Eller är det bara du? Det är fler kanske. Nej, alltså jag jobbar med de här två grundlagarna. Okay. Som heter tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Och i dem finns det ett förbud mot censur. Ja. Så att jag jobbar med de här grundlagarna. Och så att jag beskriver att det finns ett förbud mot censur. Mm. Och det finns inget undantag från det förbudet. Men det grundlagen säger förbud mot censur. Men nu gör de ju det. De censurerar oss direkt nu på Facebook och på YouTube om vi skriver fel sak. Ja, fast det är någonting annat. För då kan man också ha för sig. Då ska man också ha klart för sig att våra grundlagar är alltid har pratat om censur. Mm, mm. Då pratar man om staten. Mm. Alltså att staten inte får hindra. Det, alltså censurförbudet innebär ju inte att om du startar en webbplats till exempel så betyder inte det att du måste publicera. Att om Agneta från Alingsås ringer och säger nu vill jag publicera på din blogg. Och så säger du nej. Då säger hon censur. Censurförbudet träffar ju inte den situationen. Du måste ju få bestämma vad du ska ha på din webbplats. Mm. Men om man säger så här. Censur, det handlar om att staten inte får gå in och säga du, den journalisten får inte trycka den här artikeln eller du får inte sända det här radioprogrammet. Det är liksom det handlar om. Men om du tänker så här då. Olika saker. Ja, men om du tänker så här. Om staten inte gör det direkt då. Utan de går till YouTube och Facebook och säger till dem att ni ska göra så här. För de gjorde ju det. Alltså det är öppet att de var där. Så det är ingen hemlighetsgrej eller konspirationsteori. Det var helt öppet. Det stod i tidningarna överallt. Men så ringde jag ju till den killen som skriver de här protokollen på möten. Det finns en sån kille hos er där. Och han tycker det var bedrägligt att det inte finns något protokoll. För han sa det. Det finns inga protokoll från de mötena. Och då tänkte jag att, okej, det är inte staten som censurerar då, va? Men de gör ju det indirekt, för de har ju, det blir som bulvanverksamhet, va? Jag har inte gjort det, utan jag bara, någon annan gör det åt mig, va? Och det här, som jag känner... Och då tänker jag, om du... Och censurförbudet träffar ju det också. Alltså för att om staten skulle sätta upp en lag som säger att då skulle det kanske inte det beskrivas som censur, men det är också förbjudet om man ska förenkla det enligt grundlagarna. Mm. Så att vi har ju, det finns ju sånt. Men vad, och det finns ju ett lagstiftningsarbete i EU som handlar om att förenkla, skulle man kunna säga, att de här stora operatörer som Facebook eller Google eller så, att de måste kontrollera sitt innehåll i viss utsträckning. Men i de EU-lagarna så finns det också krav på att man ska respektera yttrandefrihet och sådana grejer. Och de är ju generella, sen ska ju de implementeras i Sverige. Så det är nog för tidigt att säga exakt hur de där ser ut. Mm-hmm. Men krav på yttrandefrihet och respekt för yttrandefrihet, det finns i de reglerna också. Så att det är lite mer invecklat än att det är bara så att det är någon politiker som säger till YouTube att de ska göra ditt och datt. Ja, och det kan man inte heller göra. För att de har ju varit där. Jag vet inte vad som har sagt, men jag kan säga att så som Sveriges rättssystem fungerar så kan inte någon politiker säga till ett bolag att göra på ditt eller datt sätt, utan då måste det vara en lag. Och i det här fallet så måste du kanske också till och med ändra i grundlag, och det är en jätteprocess för det, och det finns inga sådana
förslag eller så. Okay. Men kan man inte kalla in Morgan Johansson till exempel till förhör, för att han var ju på det här, de här mötena sägs det, med Facebook och YouTube och det. Kan man inte kalla in dem och lägga faktiskt handen på Bibeln någonstans och berätta vad som sades där inne? För det blir ju en censur när man ber andra att man inte ska få skriva vissa saker, för då ska man ta bort det, va? Det har ju varit förhandlingar med dem. Kalla in var då någonstans, tänker du? Och det är det jag undrar, om det inte finns någonting, någon instans någonstans på i riksdag och regering som faktiskt säger att det här är inte okej, det här är fel. Någon instans som jobbar för folket, för censuren, det måste jag säga så här. Ja. Om vi blir tystade, alltså det finns då är det farliga som finns. Konstitutionsutskottet finns ju. Nej, men jag håller helt med dig. Alltså, själva poängen med de grundlagarna som jag är handläggare för är att vi ska ha ett fritt och allsidigt informationsflöde. Mm. Så det är liksom, Sverige hade ju tryckfrihetsråden i flera hundra år gammal innan, det var innan TV och radio kom. Så att vi har haft en lång historia, och Sverige i ett internationellt perspektiv är mycket, har en mycket stark yttrandefrihet. De två i en kontext, kan man säga, de länder som utmärker sig som har en väldigt stark yttrandefrihet, det är Sverige, USA har ju också en väldigt stark yttrandefrihet. Så att det är någonting som ofta förs fram och som vi får inte undantag kanske man ska säga, men där det är någonting som vi bevakar också inom EU till exempel. Men vad man vill säga, ställa frågor och sådär, det är ju inte jag som är expert på sånt där, men hur regering och ministrar agerar, det är någonting som bland annat konstitutionsutskottet i riksdagen har till uppgift att granska. Det kallas för kontrollmakten. Mm. Och de har ju möjlighet att kalla in då ministrar och statsråd om de inleder granskningar. Och det brukar gå till så att konstitutionsutskottet själv tycker att det här är någonting som ska granskas, eller att en ledamot i riksdagen väcker gör en anmälan som de säger då. Så kallad KU-anmälan. Ja. Men man ser ju aldrig att de granskar någonting som folket verkligen vill. Du har till exempel när han, vår gamla försvarsminister, sa att han garanterar att vi inte skulle in i NATO. Det lovar han ju. Det garanterar han svenska folket. Och sen bröt han det genom att ansöka till NATO. Borde inte det vara en granskning på sådana saker? Jag menar, jag känner någonstans att... Jag vet inte. Har det inte kommit en sån anmälan? Alltså, du är lite svepande att säga att aldrig någonting görs. Jag har läst de här KU-protokollen. De är alltså hundratals sidor där de har granskningar och ställer frågor och möter och kallar statsråd. Så att det händer ganska ofta faktiskt. Om allt möjligt. Allt ifrån hur Ardalan Shekarabi, när han var spelminister, ansvarig för spelfrågor, vad han hade sagt om olagligt spel och så vidare. Så att det är ganska omfattande. Men det kanske inte rapporteras mycket om det, men det finns tillgängligt på riksdagens hemsida. Det är långa, långa texter där man i detalj går igenom vad som gäller och vad som har sagts och olika underlag, och allting är helt offentligt. Men just vad gäller den där, jag kan inte det. Jag vet inte, jag har för mig att det kommer en sån KU-anmälan. Men problemet, jag kan ha fel. Ja, problemet är ju det att det döljs i en massa text, va? Man vill bara veta det, att det här var en lögn, det han sa. Det var ett bedrägeri. Då vill man bara se resultatet. Det är ju din värdering att det döljs. Alltså det är det, jag jobbar ju med text hela dagarna, och att det blir långa texter är för att vi ska gå igenom saker ordentligt. Ja. Så att det är ju, man kan ju också kunna säga att det döljs om man skriver lite. Ja, jag skulle vilja säga att det döljs om man skriver väldigt. Ja, men om man skriver lite, då kan man ofta få ett visst fakta. Till exempel som Morgan, eller avtalet bara den här med Peter Hultqvist, va? Det var ju ett bedrägeri när han säger, han garanterar ju folket det här. Att det inte ska gå med i NATO. Och sen skriver han ansökan. Och där vill man bara ha, det räcker med en rad. Det var fel av honom att göra det. Nu har han dömt, han är borta. Han fick avgå helt enkelt. Pang, tjong, bara. Bort. Alltså, när jag säger att det står mycket, då menar jag liksom att det är detaljredovisat. Sen är det ju så att i början på de här betänkandena, som det kallas, då finns ju alltid en sammanfattning. Så att, och där det står mycket kortare vad liksom huvudpunkten är. Mm. Så att det är inte, det, jag menar inte att det bara står långa längdtextstycken, utan det är att man sammanfattar när man skriver. Man går också igenom det detalj och grundligt. Och för att alla ska kunna förstå vad man har tittat på, så lämnar man inte... utelämnar man inga delar, utan man skriver ner det man har tittat på helt enkelt. Och det är ju ett sätt att, och det är klart att man kan ju tycka att det blir jobbigt att läsa mycket, men det är ju
Det är också för att alla fakta ska ligga på bordet. Och sen har man en kortare sam. Mm. Men man kan ju undra liksom det här med, men det är ju 10 motioner om dagen, vet du, ungefär i genomsnitt, och sen är det 40 frågor, jag har läst på det lite grann. Och då tänker man, hur klarar de här människorna av som är typ svetsare, hårfrisörskor och sånt i grunden, och så kommer de rakt in där och ska bestämma om de här, och då undrar man, kan 349 personer verkligen veta vad 7,5 miljon människor tycker och tänker när de ska alltså representera de människorna? Har vi ett system som fungerar? Jag är nog fel person att svara på det, men det generella jag kan säga är att vi ställer frågor om vårt statsskick. Mm. Är det bra eller dåligt med en representativ demokrati? Jo, men eftersom censuren inte funkar. Ja, men eftersom censuren inte är folklig, eftersom censurgrejerna inte är folkliga, du säger att det är sån här lag, vad heter det, lag, vad sa du? Du sa att det var ett lagord, var mer eller mindre. Det var inte det jag sa. Det finns ett censurförbud i våra grundlagar. Mm. Men när man skriver in någonting i en lag, då måste man också vara tydlig med vad man menar i lagen. Det, om jag säger till exempel, alltså bara för att dra en jättelång konstig parallell kanske. Mm. Det finns ju, det är ju brottsligt att mörda. Eller hur? Och då skulle man kunna säga att men mord är ju ett begrepp, va? Det betyder ju att du liksom dödar någon. Det betyder inte att du skadar någon och så. På det sättet, så när man har ordet censur i någon, så betyder det någonting. Mm. Det var det jag menade, att det är ett begrepp som har en betydelse. Och i det här fallet så betyder censur i grundlagen betyder att du får inte förhandsgranska ett innehåll, och jag slog upp Svenska Akademiens ordbok, det står samma sak där med censur. Så att det är ju ett begrepp, va? Sen om man kanske uppfattar att censur betyder också om jag i efterhand får en bot för att jag har förtalat någon. Mm. Ja, men det är inte det som censur betyder enligt grundlagen. Okay. Det är så jag menar, att det liksom är det. Och jag säger inget att det är någonting rätt eller fel, men när man skriver en lag, då måste man ju vara tydlig med vad man menar i lagen. Mm. Annars så blir det rätt så säkert om det kan tolkas hur som helst. Men ju mer man skriver... En viktig grej med lagar är att man ska förstå vad lagen betyder, och att det ska vara... För att om en lag kan tolkas på olika sätt i olika situationer, då vet man inte som medborgare vad man måste förhålla sig till. Men vet du det nu, om lagarna? För det finns ju en lag som... Jag skulle säga det. Ja, men om man säger så här, jag som vanlig artistförmedlare, som jag är i vanliga fall, jag är ju alltså tvingad att kunna Sveriges rikes lag. För att om jag gör någonting och så kommer polisen och säger så här, det där får du inte göra, då säger jag kanske så här att jag har ingen aning om att jag inte fick göra. Nej, men du är tvingad att kunna det. Men hur ska man kunna allting som står i lagboken mer eller mindre? För det har blivit så komplicerat, och som du säger, det är mycket text på varje lag, eller på varje motion och på varje grej man genomför. Till och med vanliga texter är ju kopiöst långa. Och vem har tiden för det? Man ska få ihop pengar till mat, till hyra, man ska kanske se en film någon gång i sitt liv eller gör något annat dumt. Man hinner ju inte med. Vet du till exempel alla de här myndigheterna som finns? Det är 450 myndigheter. Jag tror inte det finns någon i riksdagen som ens vet vilka de här 450 myndigheterna är. Det här är som ett självspelande piano lite grann. Man sitter bara bredvid och kollar på medan allting spelar liksom. Jag håller nog inte med om det, men det är intressanta frågor du ställer. Den representativa demokratin bygger ju på att man delegerar, och det är 349 ledamöter för att de ska kunna specialisera sig inom sitt eget område, så att alla ledamöter inte behöver ha koll på allt. Det är därför det är så många. Det finns flera olika utskott i riksdagen. Det är alltså man delar in sig i utskott för att de ska kunna specialisera sig på vissa frågor. Så att den som jobbar med, du pratar om det kontantlösa samhället till exempel. Ja. Då finns det ju regler idag på att banker måste kunna ta emot kontanter, och jag vet att det har utrett så man ska också tvinga alla att ta emot kontanter. Då är det ju Finansdepartementet som ansvarar för det, så då har vi liksom regeringsmedlemmar som har det som specialområde. Men du, finns det regler? Den parlamentariska demokratin. Men vänta, du säger att alla ska ha koll på allt i riksdagen. Det är inte så den parlamentariska demokratin är uppbyggd, utan den är uppbyggd för att ledamöterna ska kunna specialisera sig inom sitt område. Det är därför de är 349 stycken. Mm-hmm. Men finns det regler för att man måste ta emot kontanter i bankerna?
Ja, det gör det. Jag är inte expert på dem, så man måste nog prata med Finansdepartementet då. Men ja, det gör det. Det kom ju en lagändring för ett par år sedan. Det vet jag. Men om man inte efterlever, om banken inte efterlever de reglerna, vad händer då? Jag kan inte dem i detalj, men jag skulle misstänka att det är så att Finansinspektionen, som är en myndighet som utövar tillsyn över bankerna, att de då skulle kunna säkert döma ut en avgift eller någonting i den stilen. Så, men hur är det där, det här nu är vi långt ifrån mitt specialområde, men jag vet till exempel att bankerna måste ju ha kapitaltäckning, de får ju liksom inte låna ut alla pengar som du stoppar in på banken. De måste kunna liksom betala ut och så. Och i den typen av frågor, då är det ju Finansinspektionen som är en myndighet som har rätt att ta del av allt som, eller det som händer i bankerna, och som också kan utdöma böter och sådana grejer. Jag skulle tro att det är samma som på det här området. Men det här är inte mitt specialområde, så att det, man får nog prata med bankenheten på. Men jag vet att det var en ändring som skedde för ett par år sedan, och det gjordes bland annat för att man identifierade att vissa grupper i samhället, till exempel äldre eller personer med funktionsnedsättning, har svårt att hantera digitala betalmedel. Och därför så behövde man öka möjligheten att kunna sätta in pengar på banken. Så att alla banker är skyldiga att kunna ta ut på banken. Men nu har man precis lagt ner de här... Jag vet att i den utredningen har man också lyft frågan om man ska införa det generellt. Men jag vet inte vad som har hänt med det. Det får man nog prata med Finansdepartementet. Men om man tänker så här, du säger då alla specialområden, för du är ju specialist på den här censurgrejen, va? Men ändå så känns det som att... det reageras inte så hårt över YouTube och Facebook och de sociala medierna som hela tiden ständigt censurerar och tar bort folk, va? Och det känner jag att det borde man ju lägga in i... Jag vet inte, du kanske har skitmycket att göra redan, så du kan inte ha tid att göra det också. Men det är ju en grej som verkligen borde tas upp, att det där får inte ske, va? Men som du sa då, alla specialområden, och du har ditt specialområde, och Morgan Johansson har sitt och Annika Strandell har sitt, va? Alla har sina specialområden. Men då tänker man ju så här också, om alla har ett specialområde, då tycker man ju ofta att sitt specialområde blir ju så oerhört lätt att sköta. För man är ju specialist. Det är ungefär som jag när det gäller artistbokning. Jag är skitduktig på det, va? Och många tycker att det är krångligt allt det med sociala avgifter och allt. Jo, jag vet, det är så. Men jag kan de här grejerna. Men om man då tänker på att alla de här specialområdena som finns, det ska ju vi som medborgare sen, som amatörerna här ute i samhället, vi ska förstå de här grejerna som alla de här specialisterna sätter ihop. Och sen måste vi kunna följa det. Vi måste kunna lagen. Fast när jag ringde faktiskt upp till lagrådet för ganska länge sedan och frågade om lag nummer D och D och D, om de visste vad det var för lag. Jag ville att han skulle svara fort så han inte slog på datorn. Och då sa han, nej, men jag hade absolut ingen aning om det, sa han. Det är klart jag inte kan veta det. Och det är lagen just som säger att vi är tvungna att kunna alla lagar som medborgare. Så att, förstår vad jag menar, det blir liksom... Ja, det finns ingen sån lag som säger så, utan det står ju inte, det finns ingen paragraf som säger som medborgare måste du känna till alla lagar. Det är en princip, det är viktigt att du har klart för sig omfattningen. Alltså det är så att om du blir åtalad för ett brott och så säger du, då blir ju frågan i domstolen är ju så här, ska du hållas ansvarig för det? Ska vi utdöma ett straff? Det är det som domstolen ska titta på då. Ja. Och om du då försvarar det med att säga, jag visste inte om att det var förbjudet att mörda, om vi nu ska ta det som exempel. Ja. Då kommer domstolen säga, ja, men att du inte visste om det, det kan inte göra att du fråntas ansvar. Det är en princip som vi pratar om, att man som medborgare har en skyldighet, men det egentligen handlar det om att du kan inte friskriva dig från ansvar genom att säga att jag visste inte om. Men soldater, soldater som har skickat till andra länder, till exempel nu pansarskotten som man drog iväg nu till stridande part i borta i öst, va? Det är förberedelse till mord, va? Det är det ju faktiskt, för man dör när man får ett sånt där på sig. Så att det där med mord, det var en dum liknelse. Just det här med mord, för man får ju faktiskt medaljer om man i krig mördar så många som möjligt. Jag menar, han som körde den här Hiroshima-bomben och Nagasaki, han blir ju uppmärkt liksom med fina ordnar och prylar. Och det är ju verkligen mord, och verkligen överlagt också.
Det var inte så att de åkte dit bara och så kolla, vi släpper en bomb här, utan det var ju liksom order man gjorde. Men vi säger så här då, en liten grej som jag kan bara säga. Det här med yttrandefriheten, den är spännande. Jag måste snart gå in på ett möte här. Ja, jag förstår det. Jag förstår. Men sista grejen då. Vi säger bara sista grejen då, säger vi. Så här, Julian Assange. Han bor ju tillfälligt nu sedan 100 miljoner år sedan på fängelser kan man säga i England. Hans brott som han först blev liksom uppmärksammad för i Sverige, det var en våldtäkt som inte var en våldtäkt och som sen lades ner för att det fanns inga bevis för det. Men det här fortsatte och eskalerade så mycket så hela hans liv är förstört. Och då frågan är, i det här censurläget och yttrandefrihetläget som finns, så var ju vi delaktiga av att hans, det sitter en människa i England som hela hans liv är förstört. Där en extrem massa människor bryr sig om honom, men vi kan inte göra någonting för vi har ingen makt. Vi har ingen makt att göra någonting. Och då tänkte jag att de som sitter med det här med yttrandefriheten, och vi är ju delaktiga i varför han sitter där han sitter. Väldigt stort delaktiga. Och då undrar jag, har vi inget ansvar att, ett tjänstemannansvar kan man säga, att reda upp det där, eller man duckar ju bara. Vi i Sverige, inte medborgarna, utan myndigheterna, de som bestämmer och har varit med och sett till så att det ser ut som det gör för honom. Det har ju duckats hela tiden. Det är ju ingen som är där och strider för honom nu från Sverige och säger att det är klart att ni måste släppa Julian Assange. Och vad har han gjort för fel i yttrandefrihetens namn när han delgav vad som hände i Irak? Är det fel? Ligger du under spionlagen den här grejen till exempel? Om det skulle hända igen? Är du under spionlagen? För han visar ju faktiskt... Jag kan tyvärr inte svara på det. Men det är yttrandefriheten, menar jag. Det är ju det handlar om. Det är så att spionlagen är egentligen inte mitt bord heller. Så att jag kan inte svara på det. Fast de borde ju lägga en del hos dig så att du blir insatt i det där. För att just spionlagen är ju ett sätt att censurera folk enligt folkmun. Alltså inte enligt vad Wikipedia säger att det betyder. Men i folkmun är det ju en censurering av alltså det är en yttrandefrihet som man stänker till där på. Det är det ju. Man kan få fängelse upp till 4 år. Jag kan säga så mycket att spionlagen har ju precis rätt i kraft. Så att och den kan inte tillämpas retroaktivt. Så att den blir inte tillämplig på det här fallet. Nej, det kan jag förstå. Men det är ju fortfarande en lag som man undrar liksom. För det är ju en yttrandefrihetsinskränkning. Och då undrar man, vill folket ha den? Mm. För folket vill ju ha, till exempel en tidning vill man ju kunna läsa att en journalist har kommit på ett mygel någonstans, va? Och om det då till exempel är, som det heter, militära hemligheter, då undrar man varför ska man ha militära hemligheter för sitt folk? De är ju där för att representera oss. Och om vi inte anfaller någon så borde vi inte ha hemligheter. Möjligtvis med att var våra försvar ligger någonstans. Det kan man ju säga, det är väl inte så bra om det är... Det är ju till exempel en militär hemlighet. Ja, det kan man säga. Nu är klockan 12, nu har jag nästa möte. Så att det är ju... Så. Men jag skulle säga att om vi vill prata mer om spionlagen måste man ringa straffrättsenheten. För det är de som har liksom brott och straff. Straffrättsenheten? Ja, precis. De jobbar med spionlagen, precis. Okay. Ja. Jag är jätteglad att du svarade i alla fall. Jag är jättetacksam för alla svar jag har fått. Och har du otur så kanske jag ringer igen. Man vet ju aldrig. Nej, man vet aldrig. Vi får se vad jag kan svara. Jag är en enkel byråkrat. Jag är ingen politiker eller så. Jag är jurist. Ja, ja. Men slåss du för mer censur? Du vet att jag har inte pratat. Förlåt? Ja, om du fortsätter att slåss för mindre censur så blir jag jättetacksam. Och om du kollar upp det här med... Om du kollar upp det här med Facebook och YouTube sen så har du gjort en bragd för svenska folket kan jag säga. Bra, va? Jag ska läsa på. Ja. Vi kör på det. Tack så mycket. Hej på dig. Tack. Hej. Ja, som sagt, eftersom jag är så hungrig egentligen på att ringa vidare. Jag har ju varit sån förr och jag är sån fortfarande. Men jag ska inte göra det idag. Utan jag tyckte jag fick tag på en kille som... jag vet att det finns någon här var som säger så här, men Uffe, du kommer ju till fel person. Ja, men lyssna nu, måste jag säga så här, en grej som verkligen stämmer. Alla som jag har pratat med är fel personer. Även om jag skulle få tag på Ulf Kristersson så är han fel person. För han har ingen koll. Och har man ingen koll så är man ju fel person. Det är ju så liksom det funkar. Det är moment 22 alltihop.
Så jag kan egentligen prata med städerskan där nere egentligen på regeringskansliet. Så har hon bättre koll, eller bättre, hon har i alla fall lika mycket koll som vem som helst. För att vad jag fick fram av det här samtalet, jag ska sammanfatta det så här istället för att ringa vidare nu. För att jag stod så långt i kö i början så länge där. Och jag kände det liksom bara, det grottade sönder mitt psyke där. Jag kände bara, vad fan. Det kopplas till en slinga som går till en slinga som går till en slinga som går till en slinga. Det var starten på den här sändningen idag, den här liven. Den var legendarisk på något sätt. Att tryck 9 och den ska komma till växeln. Och så trycker man 9. Och så kommer det till, personen är inte ledig. Inte anträffbar. Tryck 9. Så trycker man 9. Och så kommer massor med signaler. Personen är inte anträffbar. Men vänta, jag ska gå till växeln. Och så trycker man 9. Och så trycker man 9. Jag skulle kunna sudda i flera timmar. Och jag blev lite så här. Alltså jag kan förstå om någon, vem som helst som är där ute och som är sur och förbannad och tycker nu jävlar ska jag ringa in och fråga. Att man ruttnar liksom. Och speciellt då om man kommer till fel telefonist. Nu känner ju alla igen den här äldre damen som sitter där inne som är jättetrevlig. Hon ska ju ha löneförökning. Jag vet inte vad hon har för lön, men ska ju dubbleras minst. Då är det i alla fall 10% av det statsministern har. Ungefär, kanske, eventuellt. Vad vet jag. Nej, men det här visar, tycker jag, den här ringningen just nu. Om man ska sammanfatta då det här på något sätt. Det känns lite grann som att han är jättespecialist. Det förstår jag, det är han säkert. Men ibland när man blir specialist så, när man känner till liksom väldigt, väldigt mycket, då kommer man in i vissa, man kan inte kalla det för det. Det som man kallar, pratar med en klassisk skolad person om hur många moderna gitarrister spelar. Det kan bli väldigt konstiga grejer där. För det är inte alltid det spelas liksom rätt och riktigt, alla de här blåa tonerna till exempel. De här hemliga tonerna som gör att det blir feeling alltihop, men kanske inte helt rätt alltid. Och det känns här också som att man är så inne i sitt specialområde som han sa. Så han kan ju förstås hela sitt specialområde. Och han vet till exempel inte om att det finns ju faktiskt en lag. En föreskrift att du är tvungen att kunna följa. Om det är en lag eller kallas för något annat. För han sa ju det, censur, det betyder inte det vi tror att det betyder. Det betyder något annat. Och det är samma sak när jag säger lag. Det kanske inte är en lag att vi ska kunna det. Det kanske bara är en föreskrift som är ungefär likadant. Följer du inte den här föreskriften så torskar du liksom. Och det är ju så att varje lag är du tvungen att kunna. Så att lagen finns, den lagen finns i varje lag. Anneli berättade att varje morgon förut när hon jobbade på äldrevården där i Kalmar, vad tror jag det var, tror jag Kalmar menar då, så fick de gå igenom alla nya föreskrifter, lagar, paragrafer, för de måste ju följa det på de här ställena. Då måste man gå igenom allt det nya och memorera det och komma ihåg att vad var det som var den nyaste lagen, vad är den nyaste föreskriften vi har, och så kan man memorera fel och så gör man fel av misstag och så åker man dit för att du är tvungen att följa lagen. Fast du inte vet vad lagen är. Nu tog han ju mord som exempel. Och det kanske inte var världens bästa grej. För att, jo, det är tillåtet att mörda. Absolut. Staten får mörda. Amerikanska staten mördar folk dagligen med dödsstraff. Det är mord det med. Det är bara att de har utlyst att det är det som är okej att mörda för. För hans eller hennes handling så får man ta bort hans eller hennes liv. Och tar man det lite längre så är krig samma sak. Man bestämmer sig för att man ska åka till Irak eller Libyen eller vad som helst. Och mörda folk helt enkelt. Det är ju det handlar om. Man åker ju inte dit med turistplan precis. Utan det är ju plan fulla med bomber. Och då är det okej att mörda. Och när man kommer hem från ett lyckat uppdrag så får man en medalj. Och det kan jag ju säga. Det känns ju jävligt lagvidrigt i min värld i alla fall. Va? Men så det. Jag kan bara säga så här. Systemet har gått för långt. Oavsett om det var bra från början eller tankarna var bra från början, oavsett om det var det. Nu ska vi inte lägga in konspirationsteorier i själva systemets start, utan vi ska lägga in tanken på vad har det blivit för någonting. Oavsett om det var meningen att det skulle vara bra från början eller om det bara var en stort jävla tjuvknep alltihop. Det vet vi ju inte riktigt helt säkert, fast jag kan ju tänka mig att tjuvknepet ligger väldigt bra till hands i min värld för att mycket vill ha mer. Och de som har väldigt mycket vill ha typ allt idag, va? Det märker man ju, det. Jag menar,
Det är så det funkar i världen. Det är så pengar funkar överhuvudtaget. Har du mycket pengar så vill du ha väldigt mycket mer pengar. Har du 100 spänn, det är allt du har. Och så säger någon, jag behöver 50 spänn bara till ett busskort. Annars kommer jag inte till stan och till doktorn. Då ger du honom 50 spänn. Du ger honom hälften av din förmögenhet. Men det gör du inte om du har 500 miljarder. Och någon säger, jag behöver 250 miljarder. För annars dör jag. En kompis, bästa kompisen säger det. Jag behöver 250 miljarder. Du har 500 miljarder. Om jag får 250 miljarder av det så kommer jag överleva det här. För det är så otroligt avancerad operation och grejer och så. Det är väldigt få som skulle betala ut 2,5 eller 250 miljarder till en polare för att han ska överleva. Så är det. Jag ska inte prata om pengar nu, men hela ringningen idag var meningen egentligen att det skulle gå vidare med pengar. För jag hade ju den igår, va? Och det är rätt intressant när han säger att det finns ju regler som säger att lagar alltså, som säger att de måste ha hand om kontanter, bankerna. Och enligt det samtalet jag hade igår så är det borta. För länge sedan. Bankerna har inte hand om kontanter. Det är inte det att de inte vill ha det. Utan de har ingen kontanthantering. Ja, jag vet inte vad man kan säga. Nu håller jag på den här magiska timmen exakt faktiskt. 100 stod i min lilla mätare där uppe. Men för att sammanfatta som jag sa där. Jag vill läsa upp det. Vill vi ha högre pensionsålder? Nej. Vill vi ha blomstrande vapenexport? Nej. Vill vi ha det kontantlösa samhället? Nej. Vill vi ha statliga tjänstemän som inte behöver ta ansvar för sina handlingar? Nej. Vill vi ha myndighetschefer och statliga företagschefer med fantasilöner? Nej. Vill vi ha censur? Nej. Inte alls. Vill vi ha våra liv under hård bevakning som i Kina till exempel? Det är på väg in här i Sverige också. Det finns i massor med länder redan nu. USA, Tyskland, överallt. Det är på väg hårt och vi är på väg här med. Kamerorna kommer att komma upp. De som inte finns redan, de kommer de att sätta upp snart. Och det här är ingen konspirationsteori. Det är bara att kolla hur det funkar i resten av världen. Vi kommer lite senare där. Vi är först på många grejer. Vi är lite experimentland på många saker, va? Men det kommer ju komma dit, för de gör det i andra länder med framgång. Och framgång föder framgång. Och frågan är om framgången är för oss vanliga människor. Jag kommer till det om en stund här. Vill vi ha dagens skattetryck? Vill vi betala 80% av det vi tjänar? Vill vi jobba 4 av 5 dagar? En vecka består ju av 5 arbetsdagar, normalt sett sådär, för de flesta. Vill vi ha att vi jobbar 4 dagar för staten? Det vill säga inte för oss, det är inte den här staten, utan den här staten vi inte riktigt har koll på. Den staten som har hemliga uppgifter om saker och ting som de vägrar att lämna ut. Och de vägrar också att låta oss bestämma om de här, ja, ska man säga, frågorna. De stora frågorna, vi får inte vara med där liksom. 80% ska gå till den här hemliga staten. Hemliga Japan kan man kalla det för istället för, ja det är bra. Jag hade ju, när jag var liten hade jag ju en liten sekt kan man säga som hette Hemliga Japan. Det var jag och polarna. Det var i stort sett bara jag och kompisen som var med i Hemliga Japan. Alla andra var utanför så vi hade lite hemlisar han och jag. Kul va? Vi var liksom 8-9 år. Men Hemliga Japan kan vi kalla det här som de kallar för den djupa staten. Det låter så tråkigt. Den djupa staten. Är de djupa? Sitter de och läser poesi på dagarna? Eller har de drunknat? Är det djupt i havet där de befinner sig? Är det så? Ligger de på botten av sjön? Jag vet det fasen. Där kom jag in på en väldigt intressant grej. Att sista låten, jag spelar en låt på slut här. Samtidigt som jag ska lägga upp knapptryckarnas konton. Vi är jätteglada om ni sätter in pengar. Ingenting går till löner. Allting går till bara en jävla massa propaganda ifrån oss. Att vi kan om vi vill. Och då menar jag inte vi som sitter här och pratar i rutan. Utan vi, svenska folket, vi kan om vi vill. Vill vi ha medborgarstyre? Vill vi ha folkets röst i riksdagen? Vill vi vara knapptryckare? Så bestämmer vi det nästa gång det blir val. Men tyvärr så är det 2026. Och 2026, det är långt dit. Men enligt Agenda 2030 så är det nog det sista valet vi har att kunna välja bort saker och ting. För nästa val efter det kommer 2030. Och då är det för sent. Tänk på det. Då tar jag de två sista då. Vill vi ha en framtid som vi tror på? Vill vi det?
Jag vill det. Jag vill det. Vill vi ha rätten att själva ta de viktiga besluten? Jag vill det. Jag tror ni vill det också. Ja. Jag skulle säga att jag avslutar den här timmen på ett väldigt värdigt sätt, tycker jag. Jag ska avsluta den här timmen med en låt och de här bankkontorna. Bankkonton som bara går till att främja din egen röst i framtiden. Främjar ingenting annat. Ingen tar något betalt för att göra det vi sysslar med nu, bara så ni vet det. Låten heter Skönsuger. Gjordes 1977. Och det handlar om det här klassiska staten och kyrkan och kapitalet. Och jag är inte kommunist. Jag var vänster när jag var liten innan jag insåg att det där var ju bara dravel. Ett farligt dravel. Ett dravel som har mördat miljontals människor över hela jorden. Kapitalismen och kommunismen, det är två stycken ismer kan man säga, som har samma grundare i stort sett, även om inte grundaren är personifierad, men det är samma kropp som de två vingarna sitter på. Det fanns väl ingen smartare grej för de som har pengar än att skapa den här kommunismen där man är en stolt arbetare som går in och ställer sig vid sin maskin och jobbar 8 timmar om dagen för att någon annan ska tjäna pengarna. För du får bara brödsmulorna. Det är de som äger de stora företagen. Och då säger jag inte småföretag. För småföretagen, de är oftast arbetarna själva. I ett litet företag, ett familjeföretag, då äger man och jobbar man i samma företag. Det är en helt annan grej. Det är stor skillnad mellan de globala stora företagen och de små företagen. Som typ jag. Och ändå hade jag 30 man en gång i tiden. Men det är piss i Mississippi jämfört med de stora. Verkligen. Så nu kommer då Skönsuger, staten, kyrkan och kapitalet. Och då vill jag hänvisa till tjejen igår ifrån Riksbanken som sa att där har vi 3 stora problem. Det känns skönt att veta att det finns folk i myndigheter som tycker samma sak som jag, som tycker samma sak som ni. Nu kommer låten. Och surra en köping runt Torbjörn och Olof och Ola och Gösta och Sten. Och se när de sjunker till botten emellan med stenen i ledning och resten på släp. Vad skönt att få surra en köping runt Markus och Lukas och Kurta och Märta och Sten. Och se när de sjunker till botten emellan med stenen i ledning och resten på släp. Vad skönt att få surra en köping runt Arne och Molle och Billy och Stanley och Sten. Och se när de sjunker till botten emellan med stenen i ledning och resten på släp. Vad skönt att få leva i fred med ansvar. Vad skönt att få bilda vår egna lag där känslan bestämmer hur ska levas, där stelbenta kryckor får lämna sin post. Men vägen är lång och jobbig att vandra, för alla vill knalla sin egna väg. En del tror på staten, en del tror på pengar, en del tror i kyrkan, men jag tror på steg.
Ja, och med det där skulle jag vilja säga hej då. Och så vill jag säga det att imorgon kommer jag kanske tillbaka med en ny sändning. Nu har jag gjort sändningar 2 dagar i rad. Och det betyder ju att, vad ska man säga? Ja, man kanske har hittat någon slags dagsform igen. Jag har saknat de här ringningarna. Jag har saknat dem som att det vore mitt egna barn jag saknade. Som jag saknar Alexander som bor i Serbien. Men det är slut med saknaden. Förhoppningsvis så sänder jag imorgon med, på dagen, en ringning någonstans till någon. Myndighet, riksdag, regering. Vem vet. Tack för idag. Hej då.